ett kuperat landskap längs väg 180, mitt emellan Alingsås och Borås, ligger det lilla samhället Hedared. Bybornas stora kulturskatt är en stavkyrka som uppfördes av traktens bönder på 1500-talet. Kyrkan är byggd av upprättstående kluvna ekstockar. Den har renoverats och återinvigdes 1997 av biskopen i Skara. Inne i kyrkan kan man hitta klenoder från 1100-1200-talet. På 30-talet fanns det många korgmakare i Hedared. Man bedrev skogs- och lantbruk på dagarna, och om kvällarna korgade man för att dryga ut sin inkomst. I Haraldsgården bor Gustav Persson, bygdens sista korgmakare. Korgmakeriet har gått i arv och Gustav tillhör tredje generationen korgmakare. Nu ska jag visa hur en ska komma underfund med att det är rätt virke när träet står i skogen. Vi kan ju räkna med att det här, eller denne, detta är ett trä som står i skogen. Då gör jag så här. Jag tar först då barken en liten, 10 centimeter. Och så, för att se om det är rätklövet, då får jag göra så här. Detta är rätt, så bra rätklövet. Ja, här kan jag visa att träet går lite till höger går detta i alla fall. Det, egentligen ska det vara rakt. Men det ser ju skapligt ut. Ja, det klöver sönder med ekekiler och er slägga. Det är väl till rätt så grova saker för att få itur det. Och det klöves ner till det blir mindre och mindre. Den gamla ladugården har förvandlats till verkstad och systuga åt Gustavs fru, kund. Hedaredskorgarna har blivit ett begrepp som gjort byn berömd. Gustav har visat sina färdigheter både på Liljevalchs och Nordiska museet i Stockholm.
ska nu visa hur en klyver materialet till de karriera som jag håller på med. Det klyves ut kvistfri fur efter årsväxtra. Det är ganska svårt att få tag i så här av ätkluven fur. Det är inte kanske mer ner på 100 som går så här bra att klyva. Dessa årsväxter är ju lite för tjocka, men jag har en hyvel här framför mig som jag ska visa hur den tunnar dem. Tar jag bort sommarven, då blir det bara vinterven kvar kan säga, och det är den som är stark. Då kan den böja åt vilket håll en vill. Är det bra klöv som är i detta så behövs det ingen kniv. Det går att dra i sedan. Det är en hyvel som är min farfara. Den är gjorder troligtvis på 1800-talet. Här är hemma smidda spiker i och det är gjort utan en hysmid. Den fungerar än idag. Kan en ändra tjockleken här med en skruv. Vi kan ta den tunnare. Jag visar nu tillverkning av en korg som de har en kan ha kaffebröd i. Jag ska börja ifrån början här med en sån här liten. Det är ett gammalt korgsätt. Det har jag sagt många gånger, men det försvinner nu. Som jag använder det till många i mina kajmodeller, det är ju ostkajen som gjordes förr i tiden. Det gjordes ju utav mina föräldrar och utav många här i Hedare, för det ystas ju mycket ost i hemmen då. Det är inte som nu, det fanns ju inte att köpa, utan det fick de ysta sin ost själva. Och jag är ute och visar, så träffar jag på gamla ostkorgar nere i Småland, Appladalen, Värnamo. Där var flera som kom och visade sina ostkorgar. De sa, ja, en kom och sa, men det använde min mamma till att ha ägg i. Och det går ju också. När en tar slut här så måste jag fylla på med en, för det måste vara lika många hela tiden. Och denna som jag syr med, den ska vara våt eller färsk, men detta kan vara torrt, helst torrt, för det blir korgen lös annars.
Nu får jag sätta i en annan syrot. Ja, nu har jag kommit så här långt på den där botten. Det är en botten till en kaffekorg som en kan ha sitt kaffedopp i. Och när det var vägkyrka här, då var det många tanter som beställde såna här. Det var praktiskt att lägga på locket för flygra så inte de kom till kaffebröd. Ja, det är ju ett gammalt korgsätt som försvinner nu. Och konsulenterna ser inte ut att ha något intresse av och bevarat heller. De sätter mer och lär bort enkla saker. Blompinna och täljer annars, det kan de lära bort, och det kan de kanske. Men det här är tekniken, det är för besvärligt för dem. Som jag sagt så har jag varit ute lite varstans och visat det här. Och det ser inte ut att finnas mer i Sverige. Jag har varit på Liljevalchs till exempel. Där var jag i 3 dagar. Där gick ju mycket folk och många som tittade. Det var särskilt en som jag lade märke till som stod och tittade på mig länge. När det var en dag det var mer folk. Så, men när det, folket hade minskat så kom man fram till mig och sa att du säger att det är fur, men det tror jag inte på. För jag har jobbat med fur i hela mitt liv. Jag är möbelsnickare. Och där förekommer mer fur. Men det går inte att göra så med fur som du klöv här. Det tror jag inte på. Ja, men då förklarar jag att detta är färskt fur. Ute rätklöven och grenfri. Ja, grenfri det hade han ju haft också. Men han hade tagit plank och breder. Och det går ju inte att klyva när det är torrt, utan det måste vara färskt. Och han höll ju med om det och förstod det. För jag hade ju prov på fur och visa. För det var ganska intressant. Och det bevisar att folk har aldrig sett det här. Mer än till om man sett det kan ju reda det. Den blir inte ute i hundra där. Ja, som jag också är detta ett gammalt hantverk. Och jag lärde mig det efter skolans slut utav mina föräldrar. Sen har jag inte kargat på 60 år. Detta var 1935, då slutade jag och började göra fisklådor. En får bra träning för händerna i det här jobbet. Se, alla hedersbor sa de för, de var starka i fingrar. De drog krokfinger, men hedersbor de drog upp de flesta. Men det bodde på att de var korgmakare. Och det är jag ju rätt så stark igen. Men jag blev pensionär då för 13 år sedan nu. Så efterlyste hemslöjden någon som kunde ta upp det här gamla korgsättet. För alla korgmakare har ju gått bort. Då började jag på som jag kunde. Och på de 13 åren har allt det gamla som jag lärde mig, det har kommit fram. Jag har tränat upp. Så nu tycker jag själv att jag klarar det rätt så bra. Men jag har också haft kurser. Men det är ingen som lär sig. Det är för besvärligt. En får inte vara skogsvan och det var ju många ungdomar som visste inte eller hade sysslat inte något med trä. Och då är det inte så lätt. Jag har ju, i och med jag har haft skog och gård och gjort fisklådor så, och huggit i skogen, så känner jag till trät rätt bra. Fast även för, det
i alla fall svårt att få tag i bra trä. Nu, som jag har sagt förut, att får man sätta i, som när dessa tar slut, så får man sätta i en. Men jag kanske behöver inte det, för jag står nog. Jag får nog släppa detta nu. Jag får väsa av dem. Det är avslutat. Då får en kapa en efter en så här. Sen får en jämn avslutning. Ja, nu är den botten till en kaffekorg färdig. En sån här. Den blir exakt precis som den. Ja, nu har jag kommit så här långt på botten, så jag har gjort lite på stommen. Nu ska jag visa vad det är för material som jag använder. Det är, jag vet inte vad jag gjorde på. Det var, där ligger han, ja. Det användes ju också fyr, fast bredare och tjockare till stommen. Det är fyr det också. Sätter i den där. Så har jag satt i en ny rot till syne. Och så kapar vi av den där. Och så fortsätter den att sy. Så här. Det ska vara fem lager högt. Och jag har fyra. Och det är ju samma tekniken som är i de ostkarriera, fast det gjordes inte riktigt så stora. Och så var de högre. Samma tekniken. Ja, dessa som jag syr med, de måste vara rätt så blöta, för då är de smidigare. Därför har jag dem alltid i en hink med vatten när jag jobbar. Jag lägger i dem 5 minuter, för dessa är klöna för en vecka sen. Jag klyver en hel dag, och så gör jag dem i en sån här packe. Och vill jag ha dem, använder dem, så lägger jag dem 5 minuter i vatten. Då är de lika fina, mjuka sen. Ja, nu är den rotar slut. Nu får jag sätta i en annan. En del. Det är lite jobbigare att göra locket. Lite
Det frustar fingrar mer. För varje gång jag drar åter så här, så jag, får jag trycka in med den tummen. Så. Och i och med det så, den är lite krokig blev i förhållande till han ska vara. Men det gör ingenting. Sen får det ju sys på en kant. Så det är lite jobb än att sys på en kant som denne. Och så har jag en sak som jag har förberett här. En som står mitt namn och åratalet. Och det skruvas på här och sättes här under. Och så en sån liten handtag. Nu har jag gjort en visat hur det går till att göra en kaffekorg. Men nu, det går ju inte så fort kanske som det är uppfattat på filmen. Det tar cirka 2 dagar att göra. Nu har vi också fyllt det med kaffedopp. Så här ser det ut då. Nu ska jag visa mina modeller som jag har gjort efter gamla, äldre modeller som finns här i byn. Vi kan börja med det mest vanliga som gjordes i 1000-tal här i Hedare i början på 1900-talet. Det är denne som är de ysta osti. Det förekommer ju inte nu, men för ysta de ost i alla hem. Det fanns ju inte knappast att köpa då. Så har vi en bärkorg. Det är också vanligt bärkorg, alltså plocka bär i. Det hade de en sån här svängd modell. De hade ju också raka modeller, det kommer sen. Och denna hade de att tömde i och sen plockade de bär i en sån här liten. Så hade de den stora och tömde i. För de gick ju inte i skogen och hade den stora. Det är de bägge. Det är svängda modeller bägge två. Ganska svåra att göra. Ja, sen har vi dockvagnar. Det gjorde de. Förr fick de göra sina leksaker själva här i bygda. Det har jag gjort och där är till och med en docka i, men den har jag inte gjort. Där är en utan docka. Gjorde också i rätt så stora mängder. Här är en förminskad fyrningkorg, oval. Jag ska visa den vanliga stora fyrningkorgen sen. Men jag har gjort en lite mindre med galler. Och oval istället för helt rund. Här har vi den vanliga fyrningskorgen som gjordes massor här i Hedare. De hade mat med sig till bröllop och begravning. Då skulle de ha en fin korg. Kallar de det för fyrning. De flesta äldre känner ju till det och vet vad det är. Yngre vet inte vad fyrning är. Jag har frågat många då, men det visste de inte. Det är mest föräldrar. Jaha, och så har jag en slöjd eller sykörj med lock. Det är gångjärn även ute trä, gjort ute ene. Så ska vi se, här har vi en. Det är en rätt så populär korg till det stora knäckebröd. Det är också modell ysterkorg jag gjorde, som, fast det är med lock till en ysterkorg. Det var ju aldrig något lock till. Det är ett ovalt lock. Still. Ja. Här har vi en godis
Kaj, det är det minsta som jag ser med dagar att göra med lock. Glaskål i för godis som ser inte bli kladdig i kalvkajet. Så har vi ett fat här. Ett kakfat med galler. Det har också gjorts här i Heder och väldigt mycket. Här har vi en hederskalvrak. Det är också en bärkalv lite enklare att göra. Annars är det samma och ungefär storleken. Och sen på många utrum lägger jag i en förstärkning med färg. Som är annan färg. Det kan ju vara lite originellt. Det var den kalven jag. Den har jag visat hur man gör idag, tidigare. Det är en kaffekalv till att ha kaffeduppet i och lock för flugor eller för det ska vara lite mer skyddat. Sen är det en här som jag inte har färdig och som jag kan visa flätning på. Ja. Sen har vi den stora mangelkalven. Den gjordes ju i Hedare utav mina föräldrar och utav många. Och jag kan ju göra en sån fast det är för skrymmande och går åt för mycket trä. Sen har jag här på väggen gjorde för sköjs skull en hatt som jag kan visa. Det ser ut så här. Det är att skyla flinten. Ja, och jag ska visa min kort ifrån 1935 som är taget utav, tror jag, hemslöjden i Borås. Jag sitter här när jag lär mig. Jag är 12 år, 1935. Och det är min far och min farbror och min morsa. Min morsa gör ysterkörjer och jag gör karötunderlägg till hemslöjden i Borås. Jag får 25 eller styck. Min far lagar till ett virket. Och det är farbror gör en mangelkörj. Det gjordes ju rätt så mycket på den tiden på mellan 30 och 40. För fyra stycken i sats, olika storlekar, fick de 10 kronor. På den tiden. 2,50 styck. Gustav Persson är bekymrad över hur detta genuina konsthantverk ska leva vidare. Kommer någon att fortsätta göra hederedskorgar efter Gustav? Thank you.